En man berättar om en återkommande dröm. Natt efter natt kommer drömmen tillbaka. Och varje gång vet han att han har drömt den tidigare. Hans namn är Mikael Berg. En vuxen man, jurist till yrket. Men när historien börjar är han en 15-årig skolpojke som bor med sina föräldrar och syskon i Berlin. Det är sent 1950-tal. Tyskland lever i den stora baksmällan som förlorare i kriget. Ruinerna av bombade hus i den yttre världen motsvaras av människornas söndertrasade inre. Av sorg, skuld, raseri och förtvivlan. Han är på väg hem från skolan när han plötsligt blir akut sjuk och illamående. Vid en port på Bahnhofstrasse måste han stanna och kräkas. En kvinna hjälper honom, tvättar honom ren och spolar vatten i rännstenen. Hon följer honom hem till Blumenstrasse, bär hans portfölj med skolböcker. Samma dag tillkallar hans mor doktorn, som ställer diagnosen gulsot. Huset på Bahnhofstrasse finns inte längre. Jag vet inte när och varför det revs. Jag var hemifrån så många år. Huset rymde 4 våningar med kvaderslipad sandsten på bottenvåningen och ovanpå 3 våningar med slätputsad fasad och burspråk, balkonger och fönsternischer i sandsten. Porten flankerades av pelare och från arkitravens hörn blickade 2 lejon åt varsitt håll ut över Bahnhofstrasse. Redan som liten hade jag lagt märke till huset. Det dominerade husraden och jag tänkte att om det gjorde sig ännu bredare och pösigare måste husen bredvid maka åt sig och lämna plats. Inuti föreställde jag mig entré och trappa med stuckatur och speglar och en orientaliskt mönstrad evigt lång matta som hölls fast vid trappstegen med blankpolerade mässingsstänger. I ett så fint hus bodde förstås fint folk. Men eftersom huset mörknat av ålder och tågrök tänkte jag mig de fina människorna som dystra och besynnerliga, döva kanske, eller stumma, puckelryggiga eller haltande. Gång på gång under senare år har jag drömt om huset. Drömmarna har i stort sett varit sig lika, variationer på samma dröm och tema. Jag går genom en främmande stad och ser huset. Bland gator som jag inte känner igen står det där i en rad av hus. Jag går vidare, förvirrad för att jag känner igen huset men inte grannskapet. Sen slår det mig att jag redan sett huset. Men jag tänker inte då på Bahnhofstrasse i min hemstad Berlin utan på en annan stad eller ett annat land. I drömmen är jag till exempel i Rom, får syn på huset och minns att jag redan sett det i Bern. Den drömda hågkomsten lugnar mig. Att återse huset i en annan omgivning verkar inte konstigare än att råka på en gammal vän i främmande miljö. Jag vänder om, går tillbaka till huset och upp till porten. Jag vill in. Jag trycker ner handtaget. Men jag öppnar inte porten. Jag vaknar och vet bara att jag har lagt handen på handtaget och tryckt ner det. Sen dyker hela drömmen fram i minnet och också att jag har drömt den förr. Det är den tyske författaren Bernhard Schlink som berättar historien om Mikael Berg i boken Högläsaren, som gavs ut på svenska 1997.
Högläsaren är en av de två böcker som jag baserar den här podden på. Den andra är Astrid Lindgrens bok Mio, min Mio från 1954. Båda böckerna handlar om ondska. Vad ondska är och hur den låter sig definieras från olika utgångspunkter. Mer än 170 miljoner människor har avlivats i massmord under 1900-talet. Det är ungefär 4 gånger fler än de som har dött på slagfälten. Den amerikanske forskaren och statsvetaren R.G. Rummel, som avled 2014, har visat att diktaturerna har stått för drygt 98% av detta dödande och kommunisterna för 2/3. I en artikel i december 2005 höjde han skattningen av antalet döda med 50 miljoner till en totalsiffra på 220 miljoner. Uppgifterna finns i Per Ahlmarks bok Det öppna såret från 1997. För Mikaels mor är det självklart att han så snart som han kommer på benen ska köpa en blombukett för sina fickpengar och gå och tacka den okända kvinnan som hjälpte honom. Så kommer det sig att han några veckor senare traskar iväg till Bahnhofstrasse med en bukett blommor. Han vet inte vad kvinnan heter, men en granne förstår att han menar fru Schmitz 3 trappor upp. Det finns inga gipsornament, inga speglar, ingen matta i trappan i huset på Bahnhofstrasse. De sparsamma ansatser till försköning som kunnat förekomma är för länge sedan utplånade. Trappans röda målarfärg är bortnött i mitten. Den gröna mönsterpräglade korkmatteskoningen på trappväggen är skavd. Och på sina ställen är snören spända mellan luckor i trappräcket. Det var alltid samma renskurade schabbighet. Alltid samma lukt av rengöringsmedel. Ofta blandad med oset av blomkål eller bönor eller stekt fläsk eller tvättbyk. Fru Schmitz stod och strök. Du kan lägga blommorna där, säger hon och pekar på vasken. Köket var lägenhetens största rum. Köket hade inget fönster. Ljust var det bara när dörren stod öppen. Då hörde man sågens tjut och kände trädoften från snickeriet nere på gården. Kvinnan stryker också sina underkläder och han vill inte se på, men han kan inte heller titta bort. Hon ska strax gå till jobbet. De kan väl göra sällskap en bit på väg. Hon klär om i köket. Dörren står lite på glänt. Över stolsryggen hänger ett par strumpor. Hon tar den ena och snor med saxande nyp ihop den till en rulle. Stående på ett ben drar hon på sig först den ena strumpan. Sedan den andra. Han kan inte ta ögonen ifrån henne. Han stirrar på nacken, axlarna och brösten. Skärten som underklänningen stramar om. Benet, först naket och blekt och sedan skimrande i strumpans silke. Bilden av henne när hon drar på sig strumporna är en av de bilder som ska följa honom resten av livet. Jag begrep inte varför jag hade reagerat som jag gjort vid dörrspringan första gången jag träffade Hanna. Varför hade jag inte kunnat slita blicken från henne? Hon var mycket äldre än de flickor jag drömde om. Över 30. Hon hade inte poserat, inte koketterat. Jag minns inte att hon någonsin gjorde det. När jag manar fram henne för min blick som hon var den gången infinner hon sig utan ansikte.
Jag måste rekonstruera det. Hög panna, höga kindknotor, ljusblå ögon, regelbundet svängda läppar utan inbuktning, kraftig haka, ett öppet, stramt, kvinnligt ansikte. Jag vet att jag tyckte att det var vackert. Högläsaren handlar om ondska, skuld och moral. Det är en obekväm bok som biter sig fast hos läsaren och får oss att reflektera över och omvärdera det man trodde att man visste. När den kom ut i Tyskland 1995 blev den en lysande framgång, men fick också hård kritik. Den ses som en sträng uppgörelse med Tysklands moderna historia, men utifrån andra utgångspunkter än de vanliga. Högläsaren berättar om en hemlighet som låser en människas liv fullständigt och som till varje pris inte får avslöjas. Den handlar också om en hemlighet som fjättrar två människors öden samman så hårt att den gör livet omöjligt för dem båda. Den andra boken som jag bygger den här podden på, Mio min Mio, är Astrid Lindgrens mest renodlade bok om ondska. En barnbok således, men med samma tema som högläsaren, godhetens eviga kamp mot ondskan. Den ondska som vill död och förintelse. Ondskan hos den som har ett hjärta av sten. Den ondska som inte tillåter skönhet och kärlek att leva och växa. I boken förflyttas vi till en 9-årig pojkes värld i Vasastan, Stockholm, för mycket länge sedan. Han heter Bo Wilhelm Olsson och bor på Upplandsgatan. Och han vet det inte, men han är utsedd till ett uppdrag som väntar på honom i ett annat land. Att kämpa mot och besegra den onde riddar Kato som har ett hjärta av sten. I bokens inledning skriver Astrid Lindgren: "Var det någon som hörde på radio den 15 oktober förra året? Var det någon som hörde att de frågade efter en försvunnen pojke? Så här sa de. Polisen i Stockholm efterlyser 9-årige Bo Wilhelm Olsson som sedan i förrgår kväll klockan 18 varit försvunnen från sitt hem på Upplandsgatan 13. Bo Wilhelm Olsson har ljust hår och blå ögon och var vid försvinnandet iklädd korta bruna byxor, grå stickad tröja och en liten röd luva. Meddelanden om den försvunne kan lämnas till polisens ordonansavdelning." Ja, så sa de. Men det kom aldrig några meddelanden om Bo Wilhelm Olsson. Han var borta. Ingen fick någonsin veta vart han tog vägen. Ingen vet det mer än jag. För det är jag som är Bo Wilhelm Olsson. Det var bara tant Edla och farbror Sixten som sa Bo Wilhelm till mig. Ja, farbror Sixten sa egentligen ingenting. Han talade just aldrig med mig. Jag var fosterbarn hos tant Edla och farbror Sixten. Jag kom till dem när jag var 1 år gammal. Förut bodde jag på ett barnhem. Det var där tant Edla hämtade mig. Hon ville egentligen ha en flicka,
men det fanns ingen hon kunde få. Därför tog hon mig. Fast tant Edla och farbror Sixten tycker inte om pojkar. Inte när de blir 8-9 år åtminstone. De tyckte att det blev för mycket oväsen i huset och att jag drog in för mycket smuts när jag hade varit ute i Tegnerlunden och lekt. Och att jag slängde kläderna omkring mig och att jag pratade och skrattade för högt. Tant Edla sa jämt att det var en olycksdag när jag kom i huset. Farbror Sixten sa ingenting. Jo, ibland sa han: "Du där, ge dig iväg ut så jag slipper se dig." Barn kan mycket väl förstå ondska, menade Astrid Lindgren, och de behöver höra om den och tala om den om och om igen. De vill bli rädda för att bearbeta den ondska som de ser omkring sig. I tvn, mobiltelefonen och i det verkliga livet. Här hör vi Astrid Lindgren själv i en intervju gjord i SVT av Jarl Alfredius. Det onda är ju så väldigt förfärligt ont. Är det ja, inte det är så himla ont så att man blir alldeles förskrämd när man hör det. Men barn, blir inte barn rädda utav det då? Jo, då. Det blir det, men det vill det bli. Och det går fort över. För de vet ju i alla fall hela tiden att det kommer sluta bra det här. Så den där rysningen som de får en liten stund då, den uthärdar de med stor fröjd, tror jag. Kvinnan på Bahnhofstrasse heter Hanna. Hanna Schmitz. Hon har inga anhöriga. Hon är 36 år. 21 år äldre än den 15-årige Mikael. Han är ett barn. Men hon förför honom och de inleder ett sexuellt förhållande. Varje dag efter skolan och hennes arbete vid spårvägen träffas de i hennes lilla lägenhet på Bahnhofstrasse. Han frågar om hennes förflutna och svaren han får verkar som framrotade ur en dammig låda. Hon hade vuxit upp i Siebenburgen, kommit till Berlin som 17-åring, fått jobb på Siemens och vid 21 års ålder hamnat hos militärerna. Efter kriget hade hon hankat sig fram på alla möjliga arbeten. Spårvagnskonduktör hade hon varit i några år nu. Hon berättade som om det inte gällde hennes eget liv, utan någon annans. Som hon inte kände vidare väl och inte brydde sig om. Ville han veta mer om någonting hade hon ofta inget att tillägga. Värst vad du är frågvis, lille man. Efter ett tag tändes tiden hos henne ut och han börjar hitta på svepskäl för att hoppa över middagen hemma. Det kom sig av högläsningen. Hanna ville veta vad han fick lära sig i skolan. Han berättar om Homeros epos, Ciceros tal och Hemingways historia om den gamle och hans kamp mot fisken och havet. Hon vill höra hur grekiska och latin lät och han läser för henne ur Odysseen och Katilinas tal. Deras möten följer en ritual. Högläsning, bad, älska med varandra. Auf Liebe eingestellt, denn das ist meine Welt und sonst gar nichts. Das ist, was soll ich machen, meine Natur,
Ich kann halt Liebe nur und sonst gar nichts. Männer umschwirren mich wie Motten und das Licht. Und wenn sie verbrennen, ja, dafür kann ich nicht. Ich bin von Kopf bis Fuß auf Liebe eingestellt. Ich kann halt lieber nur und sonst gar nicht. Han läser högt för henne ur Homeros Odysseen. Sång med sjung om den man som länge i skiftande öden irrade kring när han Troja förstört den heliga staden. Många människors städer han såg och lärde dem känna. Många de lidanden voro på hav som hans hjärta fick utstå under hans kamp för sitt liv och för kämparnas lyckliga hemkomst. Dock, sina män han ej frälste ändå hur än han försökte, ty de vållade själva sin död, dessa dårar som gudlöst åto för Helios, himmelens son, hans heliga oxar. Och så lät guden för dem deras hemkomstdag gå om intet. Härom förtälj oss, o dotter av Zeus, och begynn var dig lyster. Läsa högt, duscha, älska och vila en stund hos varandra. Det blev våra mötens ritual. När hon somnat ovanpå mig och sågen nere på gården tystnat och koltrasten sjöng och av kökets alla färger bara återstod ljusare och dunklare gråtoner var jag fullständigt lycklig. På ett varuhus stjäl han ett nattlinne i siden åt Hanna. Det är i auberginfärg, har tunna axelband som lämnar axlar och armar bara. Det glänser och skimrar. Hanna blir stormförtjust, skrattar och strålar. Hon snurrar runt, tar några danssteg, stannar vid spegeln och dansar vidare. Det är också en av de bilder av Hanna som dröjer sig kvar hos honom. Wilhelm Olsson färdas genom natt och dag, långt ovanför molnen, fortare än blixten och med större dån än åskan. Han färdas till landet i fjärran, en ö mitt ute i havet. Luften har en doft som av tusen rosor och liljor och han hör en underlig musik som är vackrare än någon annan musik i världen. Nere vid havsstranden ligger ett stort vitt slott. Någon kommer gående längs stranden. Det var min fader konungen. Jag kände igen honom så fort jag fick se honom. Han öppnade sina armar och jag sprang rätt in i hans famn.
Åh, vad jag önskade att tant Edla hade kunnat se min fader konungen. Hur vacker han var och hur hans kläder skimrade av guld och diamanter. Jag växer och mår bra här i landet i fjärran. När allt kommer omkring heter jag inte alls Bosse. Jag har sökt dig i 9 långa år, sa min fader konungen. Jag har legat vaken om natten och tänkt, Mio, min Mio. Då måtte jag väl veta att du heter så. Jag skulle önska att min kompis Benka visste om allt det här. Jag tror att jag ska skicka en flaskpost till honom. Så kanske den flyter upp när han är med sin mamma och pappa på deras sommarställe ute vid Vaxholm. En gång för länge sedan fick jag följa med Benka dit. Det var den tiden när törnrosorna blommade och jag tänkte för mig själv att det här är det vackraste som finns i hela världen. Men då hade jag ännu inte sett min fader konungens rosengård. Eller hans vita liljor, de vita fåglarna eller hans silverpopplar eller hört musiken från deras blad. Rosenträdgårdsmästaren har en son som heter Jumjum. Han är väldigt lik Benka. Och Mio och Jumjum blir vänner. Ön där min fader konungen har sitt slott heter Gröna Ängars ö. Men det är bara en liten del av landet i fjärran. Det finns ett annat land, landet på andra sidan vattnen. För att komma dit måste man ta sig över morgonljusets bro. Om natten drar vår herre konungen in bron så att vi ska kunna sova lugnt på Gröna Ängars ö, säger Jumjum. Vem skulle kunna komma på natten? Riddar Kato, sa Jumjum. Och när han sa det kändes det som ett kallt vinddrag i luften. När flygplan får motorstopp upphör de inte att flyga. De faller inte som stenar från himlen. De glider vidare, kanske en halvtimme eller tre kvart innan kraschen kommer. Passagerarna märker ingenting. Att flyga med strejkande motorer känns inte annorlunda än med fungerande. Det går tystare, men bara obetydligt tystare. Och kanske uppfattar passagerarna den lite tystare flygningen som extra behaglig. Sommaren var vår kärleks glidflygning. I varje fall för mig. Om hennes kärlek till mig vet jag ingenting. Vi höll fast vid vår ritual. Högläsning. Duscha. Älska. Vila ut hos varandra. Jag läste Leo Tolstojs Krig och fred för henne. Hon följde spänt med i förloppet. Hanna hade sedan en tid varit på ett besynnerligt humör. Lynnigt och häftigt och samtidigt tydligt pressad av oro som plågade henne oerhört och gjorde henne känslig och sårbar. När han frågar vad som tynger henne snäser hon bryskt av honom. Jag var medveten om hennes hjälplöshet och försökte på en gång lämna henne i fred och vara henne till stöd. En dag var oron borta. Efter Krig och fred hade vi inte börjat på någon ny bok. När vi älskade med varandra gav hon sig hän med en lidelse som var starkare än jag någonsin upplevt. Det var som om hon ville drunkna med mig. Nästa dag var hon borta.
Hon hade försvunnit utan att lämna några spår efter sig. Bara möblerna fanns kvar och de var inte hennes. Av spårvägsbolaget där hon arbetade får han veta att hon hade ringt på morgonen, lagom för att de skulle hinna ordna en vikarie, och sagt att hon inte skulle komma mer. Aldrig mer. Mannen skakade på huvudet. För 2 veckor sedan satt hon här och jag erbjöd henne att få lära upp sig till förare. Och så kastar hon bort alltihop. Enligt mantalsverket hade hon anmält flytt till Hamburg utan uppgift om adress. Hon har lämnat Berlin och sin unge älskare utan att säga ett ord. Passerar. Det blir i domstolen Mikael återser Hanna. Han har läst juridik. Allt har gått som en dans. Det är inte den första koncentrationslägerprocessen och ingen av de stora. Studenterna ser sig som genomlysningens fanbärare. De vräker upp fönstren och släpper in vinden. Blåsten som äntligen virvlar upp dammet som har lägrat sig över det förflutnas ohyggligheter. Fällande dom mot de åtalade var det enda möjliga. Det var de på det klara med. Inför rätta stod den generation som höll koncentrationslägrens maskineri igång och inte hade hindrat dem eller ens tagit avstånd från dem efter 1945, som de hade kunnat göra. På de anklagades bänk ser han Hanna. Hon sitter på en bänk, vänd från honom. Jag kände igen henne först när hon ropades upp, reste sig och gick fram. Naturligtvis kände jag ögonblickligen igen namnet. Hanna Schmitz. Sen kände jag också igen gestalten. Huvudet med håret ihopvridet i en knut. Nacken, den breda ryggen, de kraftiga armarna. Hon ställde sig rak.
lugnt orörlig. Det var hon. Men jag kände ingenting. Jag kände ingenting. Ja, hon var född den 21 oktober 1922 i Hermannstadt och var nu 43 år gammal. Ja, hon hade arbetat på Siemens i Berlin och hösten 1943 gått med i SS. Gick ni frivilligt in i SS? Ja. Varför? Stämmer det att ni gick in i SS trots att ni hade erbjudits avancemang på Siemens? Hanna svarade inte. På ordförandens uppmaning bekräftade hon enstavigt att hon till våren 1944 hade varit placerad i Auschwitz och till vintern 1944-45 i ett litet läger i Krakow. Att hon när lägret upplösts hade gett sig av därifrån med fångarna mot väst. Att hon vid krigsslutet hade befunnit sig i Kassel och därefter flyttat mellan olika platser. Landet på andra sidan vattnen och bortom bergen hade jag inte sett. Men en dag när jag gick med min fader konungen i Rosengården frågade jag om jag fick rida över morgonljusets bro. Min fader konungen stannade sina steg och tog mitt ansikte mellan sina händer. Mio, min Mio, sa han. Du får färdas vart du vill i mitt rike. Men en sak måste du veta. Det finns något som heter landet utanför. Vem bor där? Frågade jag. Riddar Cato, sa min fader konungen. Och det kom liksom ett mörker över hans ansikte. Den grymme riddar Cato. Och i den stunden han sa det, dog många rosor. Och det brusade i silverpopplarna som om en storm hade gått fram över dem. Åtta år hade hon bott i min hemstad, den längsta tid hon uppehållit sig på en och samma ort. Jag uteblev inte en enda dag från rättegången. Under förhören satt Hanna som frusen till is. Jag kände ingenting. Under rättegångens alla veckor kände jag ingenting. Mina känslor var som domnade. De fem åtalade kvinnorna hade varit ordningsvakter i det lilla lägret vid Krakow som sorterade under Auschwitz. Naturligtvis hade de inte haft huvudansvaret för lägret. Det hade funnits en kommandant, militärt vaktmanskap och ytterligare kvinnliga ordningsvakter. De flesta av dem hade omkommit i ett bombangrepp som en natt hade satt punkt för marschen mot väst. Den ena huvudåtalspunkten gällde selektionerna i lägret. Varje månad kom ett 60-tal nya kvinnor intransporterade från Auschwitz och då skulle lika många skickas tillbaka till Auschwitz, borträknat de som hade dött under tiden. Alla var klara över att kvinnorna avlivades i Auschwitz.
De som skickades tillbaka var de som inte längre dög att arbeta på fabriken. En ammunitionsfabrik. Hanna medgav att hon hade deltagit i selektionerna i lägret. Inte ensam utan tillsammans med de andra ordningsvakterna. De andra åtalade nekade till att ha haft det minsta med selektionerna att göra. Visste ni inte att ni skickade fångarna i döden? Jo, men det kom ju hela tiden nya som de gamla måste lämna plats för. Hanna förstår inte frågan. Hon säger, vad skulle ni själv ha gjort? Frågan var uppriktigt ställd. Det blir knäpptyst i rättssalen. I reglerna för en rättegång ingår inte att en åtalad kan ställa frågor till domaren. Alla väntade på domarens svar. Till slut säger han: det finns saker man helt enkelt inte får befatta sig med och måste markera avstånd från, även om det innebär fara för ens eget liv. Hannas tveklösa erkännanden ställer de andra åtalade i dålig dager. För deras, men också hennes egen chans till friande dom, är hon ödesdiger. De övriga åtalade och deras advokater spelar ut allt de har mot Hanna. De berättar att hon höll sig med gunstlingar. Gullungar. Det var alltid någon av de klena och ömtåliga bland de unga fångarna. Hon tog dem under sitt beskydd och såg till att de slapp arbeta, att de fick bo bättre och fick bättre mat. På kvällarna kallade hon dem till sig. Flickorna fick inte säga vad de hade för sig med henne på kvällarna. Gav hon sig på dem? Nej, så var det inte. En dag var det ändå en som berättade att flickorna hade läst högt för henne, kväll efter kväll. Hanna vände sig om och såg på mig. Hennes blick hittade mig genast, och då förstod jag att hon hela tiden vetat om mig. Hon bara såg på mig. Hennes ansikte sökte ingenting. Bad om ingenting. Försäkrade och lovade ingenting. Rättens ordförande ville höra om advokaten som förhört Hanna hade ytterligare frågor till den åtalade. Fråga henne, tänkte jag. Fråga henne om hon valde ut de klena och ömtåliga flickorna därför att de ändå inte hade orkat med byggarbetet. Därför att de ändå skulle med nästa transport till Auschwitz och därför att hon ville göra deras sista månad lättare. Säg det, Hanna. Säg att du ville göra deras sista månad lättare. Att det var därför du valde ut de klena och ömtåliga. Att det var enda skälet. Men advokaten ställde ingen fråga. Och själv sa hon ingenting. Den andra huvudåtalspunkten gällde bombnatten, som blev slutet på allt. 60 kvinnor sändes tillbaka till Auschwitz varje månad. 60 av cirka 1200. Det innebar en levnadsutsikt på 20 månader, om man bara kunde hålla sig vid genomsnittlig hälsa. Och som det såg ut skulle kriget kanske ta slut inom mindre än 20 månader. Olyckan var att lägret upplöstes och fångarna tvingades på marsch mot väst. En dödsmarsch. Det var vinter, det var kallt och snöade. Och klädseln som kvinnorna hade frusit i på fabriken och som varit någorlunda dräglig i lägret, var totalt värdelös.
Ännu värdelösare var det de hade på fötterna. För det mesta omsnörda trasor och tidningspapper som inte hade en chans att klara miltals trampande på snö och is. Lägervakterna och de kvinnliga fångarna hittar en kyrka att övernatta i som erbjuder ett bättre skydd under marschen än de skjul som kvinnorna dittills har fått nöja sig med. Strax därpå faller bomberna. Det fälldes bara två bomber. Den ena träffade prästgården där militärerna och ordningsvakterna sov. Den andra slog ner i kyrktornet. Tornspiran knäcks och slår ner på taket. Nedstörtande brinnande bjälkar sätter bänkar och predikstol i brand. Och snart brakar takstolarna ner och förvandlar allt till en dånande brasa. 300 kvinnor är instängda i ett hav av eld. När de förstår vad som håller på att hända skriker de i fasa, skriker på hjälp, skriker i panik. De åtalade hade kunnat låsa upp dörrarna. Det gjorde de inte och de inspärrade kvinnorna brann inne. Varför låste ni inte upp? Rättens ordförande ställer samma fråga till var och en av de åtalade. Han får samma svar av alla. Hon hade inte kunnat. Hon hade inte haft en tanke på kyrkan, hade inte varit i närheten av den, hade inte sett att den brann och inte hört skriken. Det fanns en skriftlig rapport som gav en annan bild. Sannolikhet förelåg för att de kvarvarande ordningsvakterna hade låtit elden härja i kyrkan och hållit kyrkdörrarna låsta. Sannolikhet förelåg för att de åtalade hade befunnit sig bland de kvarvarande ordningsvakterna. Nej, svarade en efter en av de åtalade. Så hade det inte alls varit. Rapporten var osann. Hur hade den kunnat bli så förvrängd? Det hade de heller ingen aning om. När Hanna får frågan, varför låste ni inte upp kyrkan? Famlar hon efter svaret. Vi visste oss ingen levande råd. Vi visste inte vad vi skulle ta oss till. Det gick så fort alltihop. Hade vi låst upp och alla hade rusat ut, hur skulle vi ha kunnat få ordning på dem? Det hade blivit en villevalla som vi aldrig hade kunnat få rätsida på. Och om de hade försökt fly, att bara låta dem fly hade ju inte gått. Vi hade ju ansvaret, det var ju det vi var satta till, att se till att de inte flydde.
Det var därför vi inte visste vad vi skulle ta oss till. Hanna vänder sig än en gång till rättens ordförande. Vad skulle ni själv ha gjort? Men hon väntade sig inte och fick inget svar. Av de övriga åtalade blir hon utpekad för att vara den som har skrivit rapporten. Hon ska lämna ett prov på sin handstil som ska granskas av en expert. Då säger hon: det behövs ingen expert. Jag erkänner att det var jag som skrev rapporten. Sorgfågel sjunger över skogen. Den sjunger om de barn som den grymme riddar Kato har fångat och fört till sin borg. Det var därför de sörjde i de små stugorna på Gröna Ängars ö och i landet på andra sidan vattnen och bortom bergen. Riddar Kato, jag var så rädd för honom. Men när jag hörde sorgfågel sjunga hände det någonting märkvärdigt med mig. Plötsligt visste jag varför jag hade ridit genom dunkla skogen i natt. Jag skulle till landet utanför och strida mot riddar Kato fast jag var så rädd, så rädd. Jum-jum, sa jag, och min röst lät så egendomlig. Nu ger jag mig iväg till landet utanför. Jag vet det, sa Jum-Jum. Hur kan du veta det, sa jag. Jag visste det ju inte själv alldeles nyss. Du vet så lite du, Mio, sa Jum-Jum. Alla vet det. Ett gossebarn av kungligt blod är den enda som kan besegra riddar Kato. Jag törs inte, ropade jag. Sorgfågel började sjunga igen. Jag följer med dig, sa Jum-Jum. Han var min vän. Han var verkligen min vän. Ett gossebarn av kungligt blod, ridande på en vit häst med gyllen man och med en enda vän i följe. Så har det sagts. Det har varit bestämt i 1000 och 1000 år. Jag har hittat tillbaka till platsen i skogen där Hannas hemlighet uppenbarades för mig. Det är inget speciellt med den. Där finns ingenting som kunde locka till överraskande associationer. Ur grubblet över Hanna hade det spirat en tanke som följde sina egna vägar och till sist födde sin egen slutsats. Hanna kunde inte läsa och skriva. Det var därför hon ville ha högläsning. Det var därför hon hade flytt från avancemanget vid spårvägen. Sin svaghet hade hon kunnat dölja som konduktör, men utbildningen till förare skulle ha avslöjat den. Det var därför hon hade flytt från avancemanget på Siemens och blivit lägervakt. Det var därför hon, för att slippa konfrontation med handstilsexperterna, hade erkänt sig ha skrivit rapporten som hon inte hade skrivit.
Hon hade inte kunnat läsa åtalet. Att hon skämdes för att inte kunna läsa och skriva och inte hade velat avslöja sig för mig, det kunde jag förstå. Men att hon hellre skulle framstå som förbrytare än som analfabet i rättegången. Var det därför hon hade sänt sina skyddslingar till Auschwitz? För att tysta dem ifall de skulle ha märkt något? Och var det därför hon hade valt de svaga till sina skyddslingar? Var det därför? Frågorna malde i mig och har gjort det allt sedan dess. Om nu Hanna var rädd för att avslöjas, varför då välja det ohyggliga avslöjandet som förbrytare framför det harmlösa som analfabet? Eller trodde hon sig om att kunna klara sig undan något avslöjande alls? Var hon helt enkelt dum? Hon vägde inte under rättegången näsan som analfabet mot näsan som förbrytare. List och beräkning låg inte för henne. Hon accepterade att ställas till svars men ville inte dessutom skylta med sin skam. Hennes kamp gällde inte bara rättegången. Hennes kamp gällde och hade alltid gällt inte att visa vad hon kunde utan att dölja vad hon inte kunde. Min skuld var att jag hade älskat en förbrytare. Blir en människas ansvar för att hon deltar i att ta livet av andra människor mindre för att hon är analfabet? Eller för att hon på annat sätt är eller upplever sig vara i en tvångssituation där hon inte har något annat val än ondskan? I berättelsen om Hanna Schmitz ställer Bernhard Slink frågan. Men han besvarar den inte. Han överlåter till läsaren att dra sina egna slutsatser. Uppenbart är att det för Hanna är ett sånt trauma och en sån skam att hon inte kan läsa och skriva, att hon är beredd att gå hur långt som helst för att dölja det. Hon deltar i att sända hundratals kvinnor i döden och tar på sig ansvaret för en rapport som hon inte har skrivit. Vad vann hon på att klamra sig fast vid denna förljugenhet som fjättrade och förlamade henne och aldrig lät henne utveckla sig? Med all den kraft hon hade lagt ner på att värja sin livslögn hade hon för länge sedan kunnat lära sig läsa och skriva. Hanna döms till livstidsfängelse. De andra åtalade får tidsbestämda straff. Berättelsen om Hanna Schmitz handlar om nazisternas ondska. Men det kunde lika gärna handla om Josef Stalins terror, Mao Zedongs massmord på 70 miljoner kineser eller Pol Pots och de röda khmerernas mord på 20% av Kambodjas invånare under åren 1975-79. Varför handlar jag mot det jag vet är rätt? 1700-talsfilosofen Immanuel Kant ställde frågan. Hans svar var: därför att den moraliska drivkraften bara är en av många hos oss. Vi har ett smörgåsbord av drivkrafter att välja bland. Och inbyggt i människans natur ligger ofta att välja de snabbaste och till synes lättaste utvägarna. Vi vill inte låta oss begränsas. Vi vill ha en frihet som varken begränsas av förnuftet eller av moraliska normer. I vår tid visar sig ondskan ofta förklädd till godhet. Och vi behöver vässa våra varseblivningsinstrument för att se igenom förklädnaden. Individens valmöjligheter är oändliga. Samtidigt som etiska och moraliska ställningstaganden ofta har lägre status och lönsamhet än smartness och egennytta. Vi hyllar hjälten men bryr oss inte om det lidande han har förorsakat på sin väg mot toppen. Detta är det ondas rot, menade Immanuel Kant.
Hanna Arendt, judisk filosof, ställde frågan: varför fanns det så många medlöpare till ondskan? Varför deltog så många vanliga, hyggliga människor i ondskans projekt? Hon svarar: för att man avstod från att tänka. Man gjorde som alla andra. Man hängde med bara. Jag hade aldrig sett något koncentrationsläger. Det närmaste var Struthof i Alsace. Jag for dit. Jag ville fördriva stereotyperna med verkligheten. Jag lyftade och fick åka med en förare som frågade varför jag ville till Struthof. Jag berättade om rättegången och att jag visste så lite om de faktiska förhållandena i koncentrationsläger. Jaha, ni vill förstå hur människor kan förmå sig till sådana hemskheter. Han lät ironisk. Vad är det egentligen ni vill förstå? Att mord begås i passion? Av kärlek? Eller hat? Eller för hederns skull? Eller som hämnd? Det förstår ni. Och ni förstår mord för att vinna rikedom eller makt? Mord som sker i krig eller under en revolution? Men de som mördades i lägren hade ju inte gjort sina mördare något ont. Är det det ni vill ha sagt? Och det är så sant. Det fanns ingen fiendskap och inget skäl till hat. Men bödeln hatar inte heller de han avrättar. Och ändå avrättar han. Ni tror att han gör det för att han har fått order att göra det. Nej, bödeln handlar inte efter order. Han gör sitt jobb. Hatar inte de han avrättar. Dödar de inte för att de står i vägen för honom eller hotar och angriper honom. De är honom fullständigt likgiltiga. Så likgiltiga att han lika gärna kan ha ihjäl dem som att låta bli. Han tittade på mig. Inget men? Ut med det nu. Säg att ingen får vara så likgiltig för andra. Är det inte vad ni har fått lära er? Solidaritet med allt vad människor heter. Livets okränkbarhet. Jag såg ett foto en gång, fortsatte han, från arkebuseringarna av judar i Ryssland. Judarna väntar nakna i en lång rad, några fram vid kanten av ett djupt hål i marken, och bakom dem står soldater med gevär och skjuter dem i nacken. På en avsats ovanför sitter en officer som dinglar med benen och röker en cigarett. Han ser lite purken ut. Kanske tycker han att det inte går undan tillräckligt fort. Samtidigt finns det något belåtet, rent av godmodet i hans uppsyn. Kanske för att det i alla fall går framåt med dagsverket och att han snart får koppla av. Han hatar inte judarna. Vad är ni? Ni som satt där ovanför och... Mannen tvärbromsade. Han hade blivit kritvit i ansiktet och märket vid tinningen flammade. Ut! Han vände så häftigt att jag fick kasta mig åt sidan. Jag hörde däckens skrikande genom kurvorna. Sen blev det tyst. Jag fortsatte framåt. Efter en kvart var jag framme vid koncentrationslägret. Mikael är bara 15 år vid det första mötet med Hanna. Ett barn. En hormonstinn pubertetsgrabb. Bilden av henne genom dörrspringan i köket blir en av de bilder han bär med sig hela livet. Och en del av den tidiga prägling som mötet med Hanna skapar i honom. Utan att han förstår det är han bunden till henne resten av livet. Han gifter sig med en studiekamrat. De får en dotter. Han skiljer sig. Varje gång han håller sin hustru i sina armar känns det fel. Sättet på vilket hon luktar och smakar känns fel. Beröringen känns fel. Han hoppas att det ska gå över. Han vill bli fri från Hanna.
men det går aldrig över. Mio och Jumjum rider rakt in i mörkret. Rakt in i döda skogen. Det var en skog där ingen vind spelade och inga blad susade. Där fanns bara döda, svarta träd. Framför dem finns döda sjön, det ödsligaste, svartaste vattnet i världen. Över sjön flyger fåglar. Det är de barn som riddar Kato har rövat bort och förtrollat. På andra sidan sjön, på den allra högsta klippan, ligger en stor svart borg där det lyser ur ett enda fönster, som ett ont öga. Det är riddar Katos borg. Överallt i döda skogen finns hans svartmaskerade spejare. Någon måste ha gått över gränsen. Fienden är mitt ibland oss, säger de till varandra med sina konstiga, hesa röster. Bud från riddar Kato att fienden måste fångas. Sök, sök överallt. Då öppnade sig bergväggen för Mio och Jumjum. Här kunde spejarna aldrig få tag i dem. I den djupaste hålan i det svartaste berget ser de en eld. Den brinner i svärdsmidarens håla. I tusen och tusen år har jag smitt på ett svärd som kan skära genom sten, säger svärdsmidaren. Det svärdet ligger och väntar på Mio. Med det ska han besegra riddar Kato. Han har ett hjärta av sten och en klo av järn. Med den river han hjärtat ur bröstet på folk. Sen ger han dem ett stenhjärta istället. Alla som ska vara i riddar Katos närhet måste ha ett hjärta av sten. Snart kommer den, mumlar svärdsmidaren. Riddar Katos sista strid. Hanna avtjänar sitt livstidsstraff. De har ingen kontakt. Så faller det honom in att läsa in böcker på kassettband som han skickar till Hanna i fängelset. Han börjar med Odysseen. Sångmö, sjung om den man som länge i skiftande öden irrade kring när han Troja förstört den heliga staden. Jag hade alltid uppfattat Odysseen som berättelsen om en hemkomst. Men det handlar den ju inte om. Grekerna visste att man inte två gånger stiger ner i samma flod. Hur skulle de kunna tro på en hemkomst? Odysseus vänder inte tillbaka för att stanna, utan för att återbryta upp. Odysseen är historien om en rörelse både med och utan mål, både lyckad och gagnlös. Precis som rättvisans historia. Fjärde året kom en hälsning. Lilleman, sista historien var väldigt bra. Tack,
Hanna. Papperet var en sida riven ur en skrivbok. Hälsningen var skriven med blå, smetig kulspetspenna som hade förts med så stor styrka att skriften pressats igenom på baksidan. Vid första anblicken kunde man tro att det var ett barn som hade skrivit. I det fredsskadade Sverige, vi har inte haft krig på mer än 200 år, finns framförallt två missuppfattningar om ondska. Det ena misstaget vi gör är att vi placerar ondskan utanför oss själva, hos en viss person, en politisk åsikt eller en hel nation. I boken om Mio förlägger Astrid Lindgren ondskan hos en bestämd person, riddar Kato, som har ett hjärta av sten. Den blir naturligtvis lättare att uthärda när vi placerar den utanför oss själva. För då kan vi ösa på med så mycket ondskeprojektioner, demonisering och stigmatisering vi vill. Men för att förstå ondskan behöver vi inse att den finns i oss alla. När omständigheterna blir de rätta aktiveras reptilhjärnan och ondskan briserar i hat och rop på att döda. Ruslan Savitsky, född och uppvuxen i Ukraina, sedan många år verksam som specialist i psykiatri i Sverige, menar att en femtedel eller kanske så många som en fjärdedel av människorna mår psykiskt dåligt. Och de söker naturligtvis efter en förklaring. Här hör vi honom i en intervju gjord av Per Shapiro i Shapiros egen kanal Folkets Radio. Vi människor är så funtade att vi på något sätt söker förklaring. Varför är det så? Varför mår jag dåligt? Finns det några som har skuld i det? Och då, det enklaste är att demonisera. Säga att vad man gör med den här demoniseringen, att man slår på känslohjärnan där det inte finns någon kritisk granskning. Man bara känner vad det nu är, hat eller liksom aggression eller någonting. Man förbipasserar den här tänkande hjärnan. Den har ingen plats där liksom. Det är bara hat, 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 döda, döda, döda. Det är liksom det reptilhjärna. Så man slår på reptilhjärna och det är skrämmande lätt att göra det här. Och då slutar människor tänka och börjar hata. Och är det så att man hatar, så nästa steg att man slår och nästa steg att man dödar. Den andra vanliga missuppfattningen är att det är ondska bara om avsikten har varit ond. En vilja att skada. Men onda gärningar som begås av misstag eller utan syfte att skada kan resultera i lika stor skada. En människa som du råkar köra ihjäl är precis lika död, även om det inte var din avsikt att döda. Ondskan behöver inte bestå av aktiva gärningar. Underlåtenhet kan vara lika skadlig. Om du tänker på ett barn som inte utsätts för regelrätt misshandel av sina föräldrar men drabbas av kärlekslöshet, försumlighet och vanvård, kan resultatet bli lika ödeläggande för barnets utveckling. Det är det den 9-årige Mio utsätts för av sina fosterföräldrar, tant Edla och farbror Sixten. Att inte bli sedd och älskad som den han är. För att legitimera sina onda gärningar kan man gå ännu ett steg längre, som man alltid har gjort i totalitära stater, och förvandla det onda till godhet. Det är en specialitet speciellt i kommunistiska diktaturer. När Josef Stalin avrättade miljoner människor på 1930-talet och ända fram till sin död 1953, var det för att han stämplade dem som sovjetstatens fiender. Alltså var det en välgärning att avrätta dem. Stegen i trappan mot hat och våld är tre. Och de samma genom hela människans historia.
demonisering, stigmatisering och till slut avhumanisering. Det börjar alltid med demonisering, att utmåla andra som dåliga människor. När avhumaniseringen är fullbordad känns det självklart att döda. Det är ju inte människor man dödar. Det är icke-människor. Rent biologiskt, det är så enkelt att manipulera fram sånt här. Det är liksom, vi alla människor, vi har inbyggt i oss den här tendens att se omgivning som vi och dem. Och då är det kolossalt lätt, det är skrämmande lätt att manipulera folk till att välja vi och dem, det vill säga hälso borde de inte finnas till. Det är så oerhört lätt att hamna där för att vi har det här inbyggt i oss. Och alla skurkar i världen som vill säga krig och förödelse och allt det där, och det finns tyvärr väldigt många sådana, de kan det här. Väldigt enkelt, de utnyttjar det här, de trycker verkligen det här hatpedalen liksom in i botten. Alltså, det börjar alltid med demonisering. Man förklarar att de andra är onda. När 18 år har gått får Hanna sin nådansökan beviljad. Tack vare kassetterna har hon lärt sig läsa och skriva i fängelset. Att Hanna en dag skulle släppas fri bekymrade han sig aldrig för. Så kommer brevet från fängelsedirektören. Hon skriver att han är Hannas enda kontakt med yttervärlden. Inför frigivningen besöker han henne i fängelset, uppmanad av fängelsedirektören. Han känner inte igen henne. Hennes hår har blivit grått. Hon har djupa lodräta fåror i pannan, över kinderna och kring munnen. Hennes gestalt är bred och bastant. Jag såg förväntan i hennes ansikte. Såg det lysas upp av glädje när jag närmade mig. Såg osäker undran och bitterhet grumla blicken och såg hennes ansikte slockna. När jag var framme vid henne log hon, vänligt och trött. Du har blivit stor, lille man. Jag satte mig vid henne och hon tog min hand. Det jag kanske hade tyckt allra mest om hos henne var hennes lukt. Hon hade alltid luktat så friskt, nytvättad eller nystruken. Nu satt jag bredvid Hanna och kände gumlukt. Det är en svår preciserbar lukt, men jag hade känt den kring gamla tanter i släkten, och på ålderdomshemmen sitter den i väggarna som en förbannelse. Hanna var för ung för den. Det är så roligt att du får komma ut. Säger du det? Ja, och det ska bli så roligt att få ha dig i närheten. Han har ordnat arbete och bostad åt henne. Ett rum med kokvrå och en obetydlig hyra. Han har inrett trevligt åt henne med en blandning av gamla möbler och IKEA. Han ställer böcker i bokhyllan, fyller på i skafferiet och hänger upp tavlor. Sköt om dig, lille man, säger hon när de skiljs åt. Veckan därpå ska han hämta henne. När han kommer för att hämta henne är Hanna död. Hon hade hängt sig i gryningen. Hon packade aldrig. Cellen stod precis som när hon bodde i den. Det var genom er hon lärde sig läsa, säger fängelsedirektören.
På biblioteket lånade hon böckerna som ni läste in och följde med ord för ord, mening för mening, medan hon lyssnade. Sedan bad hon om en lärobok i handskrift, och då måste hon ju ut med språket. Och när hon väl gått i land med det var hon ju så stolt att hon måste dela med sig av sin glädje. Fängelsedirektören vänder sig mot honom. Fru Schmitz skrev inte varför hon valde självmordet. Och ni talar inte om vad som funnits mellan er två. Och som kanske var orsaken till att hon tog livet av sig natten innan ni skulle hämta henne. Jag tar hennes död hårt, ska ni veta. Och just nu är jag ond både på er och fru Schmitz. Jag fick inte gråta. Jag fick absolut inte gråta. Kanske skrev jag i alla fall vår historia för att bli fri från den. Också om jag inte kan. Mio och Jum-Jum tar sig över Döda sjön till Riddarkatos borg. Det är stridens natt och borgen är den svartaste borgen i världen. Från porten leder en smal, mörk vindeltrappa uppåt. Vad som fanns vid trappans slut visste vi inte. Jag tog ett sista steg och där fanns ingenting under mina fötter. Jag svävade över ett djup utan botten. Ta min hand så ska jag hjälpa dig, sa en röst som jag trodde var Jum-Jum. Och jag tog hans hand. Men det var ingen hand. Det var en klo av järn. Någon gång ska jag glömma Riddarkatos förfärliga ansikte och hans förfärliga ormögon. Jag längtar efter den dagen när jag inte ska minnas honom mer. Jag fördes till det rum där Riddarkato satt och tänkte ut ont. Natt och dag satt han där och tänkte ut ont. Luften var så full av ont att man inte kunde andas i hans rum. Och det onda flöt ut därifrån och dödade alla gröna blad, alla blommor och allt lent gräs och la sig som en slöja för solen. Riddarkato sätter Mio och Jum-Jum att svälta i tornet där man dör av hunger på en enda natt. När natten är slut ska det bara finnas några små vita ben kvar. Farväl, prins Mio. Sov gott i mitt hungertorn. Dörren slår igen om Mio och Jum-Jum och de hör spejarna vrida om nyckeln 7 gånger. Fåglarna hämtar Mios svärd som Riddarkato har slängt i Döda sjön. Med svärdet skär Mio genom järndörren som om det vore av deg. I sin osynlighetsmantel tar han sig ut ur hungertornet utan att bli sedd av spejarna. Svärdet bränner som eld i hans hand. Det lyser och flammar. Det brusar och dånar i hans huvud när han öppnar dörren till Riddarkatos rum. Vänd dig om, Riddarkato, säger han. Nu kommer din sista strid. Mios svärd far som en eldsflamma genom luften och slår Riddarkatos svärd ur hans hand. Nu visste Riddarkato att striden var slut.
Han river upp sin svarta sammetsrock över bröstet. Se till att du träffar mitt hjärta av sten, ropar han. Det har skavt så länge inne i mitt bröst och gjort så ont. När svärdet träffar riddar Kato försvinner han. Han var borta. På golvet ligger bara en hög av sten och en klo av järn. På fönsterbrädan sitter en grå liten fågel som inte hade funnits där tidigare. Mio går fram till fönstret och öppnar det så att fågeln kan flyga ut. Och den kastar sig upp i luften och drillar av glädje. Den hade nog suttit i fångenskap länge. Mio står kvar vid fönstret och ser fågeln flyga. Han ser att natten är slut och att morgonen hade kommit. Tack för att du har lyssnat. Om du uppskattar mina poddar är jag tacksam om du vill stödja mig med en gåva. Du kan swisha till nummer 073 594 5269. Mitt bankgiro har nummer 111-9072. Om du skickar en gåva från utlandet är IBAN-numret SE 89-9020-0002-4239-4290. Swift eller BIC-kod ELLFSESS. Donationsuppgifterna finns till höger på min blogg. Julia Cesar i ett ord. .blogg med ett g. Varmt tack för din gåva.